varmt välkomna hit till kökets middag. Idag ska vi göra en magiskt god tacosallad. Och i den kommer vi ha halloumi. Jag kommer steka tortilla väldigt krispigt, typ som chips. Kommer i majs, jalapeno. Kommer göra en dressing också med lime och vitlök. Så ska jag göra en sallad med salladsblad, tomater, silverlök, avokado. Det här kommer bli gott. Vi börjar direkt. Här har jag då majstortilla som jag bara skär ner i önskad storlek. Och sen så kommer jag steka dem i olja. Och då blir de väldigt krispiga, men det blir nästan som chips. Sen vill jag smaka upp dem så att det ska smaka tacos. Alltså spiskummin och salt. Supergoda egentligen bara sitta och äta, men fantastiskt goda i en sallad. Det ger det härliga tuggmotståndet. Nu har jag haft på spiskummin här. Det doftar väldigt gott här inne. Nu steker jag på dem också så att de får det här härliga krispet och fin färg. Så att det blir ungefär sådär. Då ska vi göra den här goda dressingen. Och i den kommer jag ha majonnäs, crème fraîche, vitlök, lime och torkad oregano. Och den här dressingen är bara att blanda ihop sen när den är klar. Och nu återstår inte så mycket mer än att vi ska steka halloumin och fixa i ordning den här salladen. Och sen är det bara att servera. Och den här salladen tycker jag verkligen ni ska göra, för det här är en riktig, riktig sommarsallad taco style. Otroligt god. Passar perfekt till den här salladen. Nu är den klar och den får stå här och vila. Och nu ska jag skära silverlök väldigt, väldigt tunt. Sen ska det få gå ner i iskallt vatten och där ska den få ligga ett tag. När man gör så, då tar man bort det här stickiga i löken, vilket gör att man kan äta rå lök och väldigt mycket mer lök, för det är faktiskt väldigt gott. Min sallad består nu av romansallad, paprika, tomat och sen ska jag på med den här löken, avokado. Sen kommer jag toppa den här med såklart stekt halloumi som vi ska steka i stekpannan. Men också majs och jalapeno. Och sen den här goda dressingen på, tortillas. Alltså det här är en så god sallad, men väldigt, väldigt enkel att göra. Halloumin steker jag i en torr stekpanna tills den får fin färg. Sen lägger den på salladen. Tar mina härliga krispiga tortillas. Lägger på. Serverar med den här goda såsen. Det här receptet hörni, det vill ni göra. Och ni hittar det på köket.se. Ha en superfin dag. Hejdå!